All right, välkomna tillbaks. Hoppas ni hade en bra Valborg. Ni som har åkt kortege så att det gick bra. Då återigen till sannolikhetslära och så vidare. Vi är ju i slutet nu på kursen kan man säga. Det är en 3-4-5 föreläsningar kvar bara. Så vi börjar närma oss slutet av det här roliga. Hoppas det går bra med projektet också. Och glöm inte bort det. Jobba på så att det inte blir så stressigt på slutet. Förra gången så pratade vi om, ni minns det, om hur vi kunde uttrycka vektorer, eller liksom vi jobbade med vektorer utav stokastiska variabler, alltså en vektor vars element är stokastiska variabler. Man kan även tänka sig matriser med stokastiska variabler. Och det här med att göra saker och ting i vektorform har vi ju för att det är så smidigt helt enkelt. Man behöver inte skriva så mycket, det är lätt att skriva upp former och så vidare utan att räkna upp alla stokastiska variabler som ingår i det. Och dessutom så finns det jättemycket bra verktyg i linjär algebra som vi kan göra manipulera de här vektorerna på olika sätt. Till exempel om vi skulle vilja hitta en standard gaussisk vektor som har medelvärde 0 och kovarians som är en identitet från en vektor som inte har det. Eller om man har, man vill forma en vektor x med en viss medelvärde och en viss kovarians och man har då en standard gaussisk vektor. Till exempel då i MATLAB så är det enkelt att generera en standard gaussisk vektor. Men det är inte riktigt det man vill ha. Man vill ha någon med en viss kovarians och en viss medelvärde. Jag menar, medelvärdet är enkelt att forma. Det liksom lägger vi bara på. Men hur fixar vi till kovariansen så att det här blir bra? Alltså vi vill ha en viss kovarians då. Och då kan man genom att göra en singulärvärdesuppdelning och sen så räkna ut en matris A och så multiplicerar matris A här så får vi liksom rätt kovarians också. Så det är liksom bara ett exempel på vad vi kan göra i MATLAB eller med linjär algebra som är extremt jobbigt att göra för hand och med bara papper och liksom summor och så vidare. Så här är liksom lite MATLAB-kod för att göra det då. Det viktigaste teoretiska resultatet man kan få ut av detta, det tror jag är det följande då. Att om vi har en vektor x med en element med ett visst medelvärdesvektor my och viss kovarians c. Om då A är en deterministisk matris som inte nödvändigtvis är fyrkantig då, som har m rader och n kolumner. Men att de här raderna är linjärt oberoende av varandra. Då vektorn y som vi får genom att ta ax plus b, den vektorn är också gaussisk visar det sig. Och det är ett ganska överraskande resultat. Det är inte alls säkert att en linjär transform av en stokastisk vektor bevarar fördelningen då, av den. Då. Medelvärdet blir då a, den här matrisen a gånger my plus b och kovariansen blir a, kovariansen för x, a-transponat. Så det är liksom ett jättebra resultat som betyder i princip att om vi har ett gäng gaussiska variabler och vi lägger ihop dem, adderar dem eller skalar dem med några värden och lägger ihop dem så får vi återigen en gaussisk variabel. Då. Och det använder vi ganska ofta. All right. Men idag så ska vi börja titta lite på några av de här teoretiska sakerna som vi egentligen har en intuitiv förståelse för, nämligen hur saker och ting konvergerar. Det kommer att bli lite klart här alldeles strax då. Men vi kommer att titta på summor utav stokastiska variabler. Så någonting som ser ut på det här sättet då. Vi har x, stokastisk variabel. Vi har en sådana och så summerar vi dem bara så får vi något w. Okej, vi har ett subindex n här som säger hur många utav de här x:en vi har adderat ihop. Och de här dyker upp jätteofta i praktiska tillämpningar då. Så att vi skulle vilja säga någonting vettigt om fördelningar av de här så. Om vi säger då stoppar ni alla de här x:en i en vektor här. Då kan vi forma w här som ett transponat gånger x. Det är så vi adderar alla vektorer eller alla element i x då. Så om vi tänker oss
1 transponat x, det feta x här då, så är det 1, 1, 1 till exempel. Och sen så kanske vi har x1, x2, x3 i x-vektorn. Och då, om man tänker efter lite, så blir det här bara summan utav alla vektorer, alla element som ingår i x då. Så 1 transponat gånger x, där 1 är liksom vektorn med bara ettor i sig, summerar elementen i x då. All right. Då kan man räkna ut väntevärdet och varians genom att använda det här vektorteoremet som vi tittade på förra gången. Det vill säga att y är w utav n, som där okej, om y är w utav n, och sen så sätter vi matrisen A till bara ett, den här ett transponat, och B är lika med noll. Och sen så har vi det här teoremet då, som säger vad medelvärdet och kovariansen blir för det här. Så om vi gör det då, så tänker vi oss att vi har w som är summan utav de här xen. Så blir ju medvärdet utav w summan utav medvärdena. Och det visste vi redan från början. Det var ju bland det första vi gjorde här. Men om man då vill göra ett vektororienterat bevis utav det, så kan man skriva att w är 1 transponat gånger x. Och då vet vi enligt teoremet då att väntevärde för det är 1 transponat gånger medvärdet för x. Och det är summan utav medvärdena helt enkelt. Okej, så det är bara ett annat sätt att säga samma sak på som vi gjorde förut. Om vi tänker oss på variansen för den här summan. Okej, så variansen av en summa utav x, den kan vi skriva som enligt vektorteoremet då, som 1 transponat gånger kovariansmatrisen gånger 1. Okej. Och varför då? Jo, det kommer från den här saken då. Så att här A är ett transponat och det här blir 1 då. Så det blir 1 transponat, kovarians 1 transponat. Så. Okej. Okay. Så då, ja just det, innan vi går in på summa baserade här. Så då har vi så här att variansen för W är summan utav alla element i kovariansmatrisen. Okej. Okay. Så att om vi hade, precis som 1 transponat x summerar alla x-värden, om vi hade 1 transponat cx1, så blir det till exempel 1, 1, 1. Och sen så hade vi då och 1, 1, 1 här, så. Och så hade vi matrisen då som är i mitten, som är c-transponat, så är ju det här då sigma x1 kvadrat, sigma x2 kvadrat och sigma x3 i kvadrat. Så, det är längs diagonalen. Och här så har vi kovarianserna. Kovariansen i det här fallet mellan då x1 och x3 till exempel i det elementet. Så vi har en massa kovarianser i detta då. Så 1 transponat c1 är den där saken. Så då börjar vi med till exempel att multiplicera den matrisen med den, och då får vi här i första raden får vi sigma x1 kvadrat plus kovariansen mellan x1 och x2 plus kovariansen utav x1 och x3. Det är första raden där, och andra raden blir kovariansen mellan x2 och x1 plus variansen för x2 plus kovariansen för x2 och x3. Och den tredje raden blir bara kovariansen mellan x3 och x1. Där kan ni kolla sen om ni känner er intresserade av det, så x3, x2 plus variansen utav x3. Så det är om jag tar den matrisen gånger den vektorn, så får jag den vektorn. Och sen så då, om jag då
använder mig av det där så ser jag att jag bara summerar allting som vi har här då. Och då ser vi att här ingår alla varianser och alla kovarianser av alla former då som finns. Så det är liksom ett smidigt sätt att den här variansen blir ett transponat kovariansen gånger ett, eller så kan man skriva ut den summan som ser ut sådär på det sättet då. Om man summerar upp alla värden här då. Och vi vill göra ett summabaserat bevis av det, så säger vi variansen för W, stoppar vi in vad W är. Det är W, alltså variansen utav W är ju W minus förväntevärdet utav W i kvadrat. Så får vi den här saken när vi sätter in vad W är, det är ju XI. Och så blir det kvadrat, så utvecklar vi kvadraten och så räknar man på här, så får man då att variansen utav WN är summan utav alla ingående kovarianser. Det vill säga summan utav alla element i kovariansmatrisen. Och sen så så kan man ju då, i och med att här så har vi symmetri i den här matrisen, så att det här värdet här är lika med det värdet. Det värdet här är lika med det värdet. Och värdet där är lika med det värdet. Vi har symmetri i det. Så ska man räkna, summera ihop alla saker i kovariansmatrisen, så kan man summera ihop diagonalen. Och så allting som är ovanför diagonalen multiplicerat med 2. Så att här har vi diagonalelementen och nästa är den här summan. Är summan av elementen då för diagonalen och så multiplicerar man det med 2. Okej. Okay. Så egentligen så är det här är ingenting nytt. Det här har vi gjort förut. Det är bara ett sätt. Jag försöker här bara visa att man kan göra detta med matrisalgebra snarare än att skriva upp de här summorna. Och för mig så tycker jag det är lättare att komma ihåg matrisalgebran än summorna. Right. Sen så kommer vi att titta här på fallet nu, lite framåt här. Ett specialfall när de här x:en här är okorrelerade med varann. Och vad betyder att x:en är okorrelerade med varandra? Så när är... Vi säger att x1 och x2 är okorrelerade. Vad menas med det? Vad är villkoret för att de ska vara okorrelerade? Ortogonala. Nej, de ska inte vara ortogonala. Det är det andra. Ja, de ska vara okorrelerade. Hur kollar man att x1 och x2 är okorrelerade? Vad ska man kontrollera då? Precis, kovariansen är 0. Så kovariansen mellan x1 och x2 är 0. Om korrelationen är 0, vad säger man då? Ja, precis. Då är x1 och x2 ortogonala. Okej. Men det är det här fallet vi kommer att prata om idag då. Det vill säga alla de här x:en är okorrelerade med varandra, det vill säga att kovarianserna är 0 mellan två olika x-variabler. Okej. Och är det på det sättet, så hävdar jag då att variansen utav summan utav alla x:en är summan utav varianserna. Och beviset är inte så svårt. Vi vet i det generella fallet att variansen utav summan utav en massa x-variabler är summan utav de enskilda varianserna plus summan utav alla kovarianser där xi och xj är två olika variabler. Och det blir ju då summan utav kovarianserna av det enkla skälet då att summan utav varianserna i och med att alla kovarianser är 0. Okay. Så vi vet att väntevärdet för x1 plus x2 till xn
är alltid lika med summan utav väntevärdena för de olika ingående variablerna. Det gäller alltid. Men däremot variansen är lika med summan utav varianserna för de ingående variablerna plus då kovarianserna. Okej. Okay. Så om kovarianserna är noll så är då också alltså om de här är okorrelerade så är variansen för en summa utav stokastiska variabler summan utav varianserna. Okej. Okay. Klart? Okej. Okay. Bra. Då, mina damer och herrar, ska vi studera konvergens. Och det tycker ju alla är upphetsande. Sådär. Men det är för att bli lite mer precis, liksom sätta matematik bakom vår intuition. Okay. Så det kommer vi ägna oss lite grann åt här nu då. Så vi kommer att titta då på hur den här summan, W utav n, som en summa utav n okorrelerade stokastiska variabler, hur den beter sig då n blir stort. Okej. Okay. Det är det vi är intresserade av. Okej. Okay. Så vi kommer då att göra ett specialfall här. Vi kommer titta först när x:en här är i id. Vad står det för? Jättebra. Så det första i:et här är engelska för independent och id är för identically distributed. Så det betyder att alla stokastiska variabler, de är oberoende av varandra och de har samma PDF eller CDF eller PMF. Okay? De har samma fördelning. Okay? De är olika stokastiska variabler men de har samma fördelning. Alla kanske är gaussiska med ett visst medelvärde och en viss varians. Eller alla kanske är Bernoulli men det är samma P. Eller något. Okej. Okay. Och sen så betecknar vi då medelvärdet för alla de här x:en. Som my utav x. Som vi säger väntevärde för något x då. Låt oss bara kalla det x då. Så x här har samma fördelning som alla de här x1, x2 upp till xn. Medelvärde my x. Och varians sigma x. All right. Då, om xina här är i det, är de då ortogonala eller okorrelerade? Det är ett av dem. Okorrelerade, precis. Behöver inte nödvändigtvis vara ortogonala, men de är okorrelerade då. Så att om de är i det så är de okorrelerade. Och det betyder ju då att variansen för W är summan utav varianserna. Och vi hade en stycken ingående termer i summan. Alla hade samma varians. Okej. Okay? Så i det ger detta. Okej. Okay? Det här är sant alltid. Okej. Okay? Om x:en har samma fördelning. Okay, samma medelvärde. Man summerar medelvärdena. Okej, okay, går vi vidare. Om vi då skulle titta på den här när n blir stort så ser vi att här får vi ett litet problem då. Så om vi låter n bli stort, vad händer då med medelvärdet? Ja, det går ju mot oändligheten. Vad händer med variansen? Ja, det går också mot oändligheten. Så, och det spelar ingen roll vad my x eller sigma x är eller någonting sånt där. Så att här, saker och ting sticker iväg mot oändligheten är inte speciellt intressant. Vi kan liksom inte säga så mycket om det här då. Så vad vi vill göra då det är att titta på en normerad summa. Och vi kommer titta på en som kallas för en standardiserad. Det vill säga en speciell typ av normalisering av den summan. Och standardisering gör vi inte bara när det gäller summor. Vi kan göra det på vanliga stokastiska variabler oavsett om de är summor eller någonting. Men i det här fallet, vad vi gör är att vi bildar en normerad stokastisk variabel z från W. Okay?
Och gör det genom att ta W och dra från dess medelvärde och dela med variansen. Okej, okay. Låt oss göra det. Det vill säga att vi tar W och drar ifrån medelvärdet och delar med standardavvikelsen. Eller vi delar med roten ur variansen, det vill säga standardavvikelsen. Och variansen var ju då en gång sigma x kvadrat. Vad har z för medelvärde? 0. Vad har den för standardavvikelse? 1. Precis. Det är därför som det här kallas för standardisering. Och att väntevärdet blir 0 är ju att vi tar väntevärdet ut av den här kvoten. Väntevärdet av täljaren blir väntevärdet ut av W minus sitt väntevärde. Så det blir 0 då. Och så om ni minns, när vi delar någonting med sitt standardavvikelse så får vi en stokastisk variabel som har standardavvikelse 1. Okej. Okay. Så vi kommer titta på den här saken. Och för varje n så har vi då någonting som har medelvärde 0 och varians 1. Varians och standardavvikelse 1. Är ni med på det? Okej. Okay. Så oavsett hur många termer som ingår i W, så har, och W har ju ett väntvärde som går mot oändligheten och en varians som går mot oändligheten, så har den här varians 1, standardavvikelse 1 och medelvärde 0. Är ni med på det? Mm. Okej. Okay. Så, ja, det där har vi precis sagt då. Nu kommer den centrala gränsvärdesatsen som är kanske den viktigaste satsen i världshistorien, höll på att säga. Men Pythagoras sats kanske är bättre, jag vet inte. Men den här är extremt viktig då. Som låter oss säga att i princip, så här är det. En summa av stokastiska variabler tenderar till att vara Gauss-fördelad. Det är liksom det som är själva liksom övergripande tankesätt eller övergripande slutsatsen av det här då. Men den centrala gränsvärdesatsen börjar så här. Vi har ett antal stokastiska variabler. En styckna. De är IID, så de har samma fördelning och de är oberoende. Det vill säga i och med att de har samma fördelning så har de samma medvärde, my. Samma varians, sigma x kvadrat. Om då W är den här summan som vi hade förut, som vi sedan standardiserar. Okay, det vill säga att vi tar W, drar från dess medelvärde och delar med standardavvikelsen. Då har vi Z här. Z av n har ju då medelvärde 0, standardavvikelse 1. Det vet vi. Men det är ju en sekvens av stokastiska variabler. För varje n här så får jag en ny stokastisk variabel. För varje sån ny stokastisk variabel så får jag en CDF. Okay. Så Z1 har en CDF F utav Z1. Z2 har en CDF F Z2 och så vidare. Så här har vi en sekvens utav CDFer. Är det okej? Okej. Okay. Okay. Så W är summa utav Xen. Vi standardiserar det. Och sen så tittar vi vad som händer när n blir stort. Det är det vi ska göra. Och i själva verket så tittar vi på sekvensen av CDF-er. Vi har en CDF för varje n. Och här kommer då själva slutklämmen då. Det är att sekvensen av de här CDF-erna konvergerar till CDF-en för en Gauss. Standard Gauss. Det vill säga, om vi tittar på alla de här funktionerna, CDF-erna, och vi låter n bli stort, så närmar sig det CDF-en för en standard Gauss. Mm. Det är centrala gränsvärdesatsen. Vi tittar på lite bilder för att se här då. Så att tänker oss här då att vi har en stycken IID, exponentialfördelade stokastiska variabler. Alla har samma intensitet lambda. Okay. Och så normerar vi den summan. Och phi här, den blåa kurvan här, det är CDF för en Gauss-fördelad stokastisk variabel. Okay, standard Gauss.
Och den röda här är CDF:en för Zn. Och här är n lika med 1. Okej, så om vi bara har en term i summan så får vi den röda CDF:en. Och jag hävdar då att den närmar sig den blåa CDF:en då vi låter n bli stort. Är ni med på tanken här? Alltså vi tittar här på CDF:erna för den här sekvensen utav CDF:erna för Zn. Och Zn är summan utav n oberoende exponentialfördelade stokastiska variabler. Och så ska vi se när vi låter n bli stort. Och då säger jag då att den här röda kurvan ska närma sig den blå kurvan. Okay, så det är i vänsterpanelen. I högerpanelen så har vi skillnaden mellan phi och fzn. Så att den här vill vi då ska i princip bli noll till slut. Då. Så att funktionens värde för alla z är samma. Är ni med själva grundtanken här då? Okej. Så låt oss köra igång där. Vi kan titta i vänsterpanelen här till att börja med. Och så när n ökar så blir ju röda kurvan kommer närmare och närmare blå kurvan. Här n 50, 60, 70, 90, 100, 200 upp till 1000 tror jag vi slutar här. Så när vi har 1000 termer i summan här så är det ju svårt åtminstone att man ser att det är en viss skillnad mellan rött och blått. Men det är inte mycket. Och skillnaden mellan rött och blått är ju här också. Så vi såg att den närmar sig noll. Så det är det här som menas med centrala gränsvärdesatsen. Så vi tar den igen här då. Här är CDF:en då n är lika med 1. Och vi vill att den kommer närma sig den blåa då n går mot oändligheten. Och tittar vi här i högerpanelen här så är det skillnaden mellan CDF:en för summan, den röda kurvan, och CDF:en för den standard-Gauss-fördelning, den blåa. Så om ni tittar i högra kurvan här så ser ni hur felet minskar här. Och den är ju inte riktigt noll. Alltså felet är inte riktigt noll här. Men vi får åtminstone intuitivt kan vi köpa det här. Liksom att om vi låter en bli en miljon, en miljard, 10 miljarder eller någonting sånt där. Så borde de här kurvorna liksom i princip inte vara de samma. Är ni med? Okej. Okay. Så centrala gränsvärdesatsen så säger att CDF:en för en summa utav stokastiska variabler. När den är normerad till att ha medelvärde 0 och standardavvikelse 1 närmar sig en Gauss-fördelning med samma medelvärde och varians. Okay. Det roliga är att det här funkar också på diskreta stokastiska variabler. Okay. Så om ni kommer ihåg vad vi ser här. Zn som är normaliserad summa utav n i de Bernoulli-variabler. Okej, Bernoulli-variabler, vad är det? Jo, det är någonting som är antingen 0 eller 1. Och sannolikheten för att Bernoulli-variabel är 1 är den parametern p. Okej, så här har vi något p, jag tror p är 0,8 i det här fallet. Okej, så vi har en variabel Zn, eller... Vi tar ett antal Bernoulli-variabler och adderar ihop dem. Och sen så normerar vi det så det har medelvärde 0 och varians 1. Då får vi en CDF som ser ut på det här sättet. Och vi ser här omedelbart att det här är ju då en diskret stokastisk variabel. Varför då? Från den här CDF:en så kan vi säga då att det här måste vara CDF:en för en diskret stokastisk variabel. Det är inte kontinuerlig och den är dessutom en sån här trappstegsfunktion då. Okay. Så det här är liksom sannolikheten, motsvarar sannolikheten att vi har 0 och det här steget är sannolikheten vi har 1. Okay, så det kanske var 0,2 som var sannolikheten att vi får 1 i det här fallet. Okej, okay. Och då menar jag på att den här trappstegsfunktionen, hela tiden när vi adderar diskreta stokastiska variabler så får vi nya diskreta stokastiska variabler. Så vi kommer få en trappstegsfunktion här alltid. CDF:en kommer alltid vara trappstegsfunktion. Men jag hävdar att den närmar sig den blåa kurvan här då. Och det gör den också sådär. Så vi låter antalet termer i summan
växa. Växer, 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 växer. Och vi ser att vi får här då, det är fortfarande en trappstegsfunktion den här röda kurvan då, men det är mycket trappsteg då. Och den närmar sig den blåa kurvan. Vad innebär det att ha en summa utav stokastiska variabler? För det är inte längre mätningar, utan det är ju... Utfall utav mätningar, kan du tänka dig så här. Så att om du gör ett experiment och får ett utfall, gör ett experiment till under identiska förhållanden så får du ett nytt utfall. Okay, okay. Och så upprepade mätningar och så medelvärdesbildar du de mätningarna till exempel. Okay, okay. Ja. Ja, precis. Så det här är ju faktiskt rent fantastiskt tycker man då, att CDF:en för en diskret stokastisk variabel beter sig ungefär som en kontinuerlig gaussisk variabel då antalet termer i summan är stort. Det är faktiskt ganska överraskande. Och det är jättesmidigt då, för att ibland så är det jobbigt att jobba med de här diskreta stokastiska variablerna, men medan gaussvariabler är enkla att jobba med. Okej. Okay. Något sånt här klart? Okej, okay. Så centrala gränsvärdesatsen säger då att en summa av stokastiska variabler beter sig som en gaussvariabel i meningen då att deras CDF:er närmar sig varandra. Eller ja, CDF:en för gaussvariabeln är ju fix då, men CDF:en för en summa av stokastiska variabler tenderar till att bli som CDF:en för en gauss. Om ingående variablerna har samma fördelning och dessutom är oberoende av varandra. Okej. Okay. Och det här kan vi då använda för att göra gauss-approximationer. Och vad är då en gauss-approximation? Jo, om vi börjar som vanligt då, att de här x:en är identiskt, har samma fördelning och oberoende av varandra, men därför har samma medelvärde och samma varians. Och så har vi w som summan av det, precis som förut. Då säger vi då att CDF:en för w närmar sig CDF den här. Den kan vi skriva i termer av fi-funktionen på det här sättet då. Och hur kan vi göra det då? Jo, från den centrala gränsvärdesatsen så vet vi då att om Z1, vilket är en normerad version av W, det vill säga ta W, dra ifrån dess medelvärde, och medelvärde för W är en gånger medelvärdena. För varje term i summan har vi my x. Vi summerar en utav dem, så medelvärdet är en my x. Och så delar vi med standardavvikelsen då. Då vet vi att CDF:en för z är ungefär fi utav z. Okay, det var det som jag sa tidigare då, att CDF:en för en summa, den normerade summan utav stokastiska variabler, den CDF:en närmar sig CDF:en för en standard gauss. Så var det det som vi visste där då. Okej. Okay. Och så är vi intresserade av då FWN. CDF:en för WN evaluerar vi något värde W. Och det är ju sannolikheten då att WN är mindre än W. Okej. Okay. Det är ju någonting som man ska kunna utantill. Och när vi väl har det här, så manipulerar jag den här olikheten så att i vänsterledet får vi Z1. Okay. Och hur gör vi det? Jo, vi tar ju WN och så drar vi ifrån medelvärdet, n gånger my x. Och så delar vi med roten ur n sigma x kvadrat, standardavvikelse på det sättet. Okej. Okay. Och resten av olikheten måste ju följa det här. Så vi tar W minus n gånger my x delat med roten ur n sigma x kvadrat. Så. Det här är ungefär som vi alltid gör då. Alltså vi manipulerar den här olikheten till en form som vi kan sen stoppa in i något tabellverk eller någonting sånt. Okej. Okay. Men här så har vi ju Z1. Så det här är ju då fi
utav det som står här. Okej. Okay. Så dubbel b minus n my x genom roten ur n sigma x kvadrat. Så den här CDF:en är inte alltid lätt att räkna ut. Men vi vet att när n blir stort så blir den ungefär en skalad version, eller den här fi-funktionen då. Ja, precis. Det är ett tajt krav, men man kan även relaxa det här. Det funkar också när det är lite beroende mellan variabler och så vidare. Då. Men det är en lite tuffare matematik bakom det hela. Då. Men tänk dig följande så här. Du gör en mätning. Du har en experimentuppställning. Så du gör en mätning. Och sen går du och fikar. Och så går du tillbaka och gör en ny mätning. Och om de mätningarna är liksom under oberoende betingelser, då får du två stycken oberoende mätningar. Och så kan du fortsätta att göra det. Och så till slut så får du någonting som blir mer eller mindre gaussfördelat här. Och så kan man ju fråga sig, vad är ett stort n då? Och det är ju en jättebra fråga då. Man brukar säga liksom typ 10. Sådär, ungefär. Så det behöver inte vara så här våldsamt stort faktiskt. Men approximationen blir bättre och bättre. Ja. Mm. Och sen så också när man tänker sig att man ska göra modellering. Till exempel när man ni vet mätbrus över en resistor. Om man bara mäter spänning över en resistor så får man ju något som ser brusigt ut. Då. Och det här beror ju på att elektronerna i den här resistorn rör sig fram och tillbaks. På grund av de termiska rörelserna. Då. Och då får man en spänning över den här resistorn. Alla de här miljarders elektronerna som finns i resistorn bumpar emot varandra då. Och man kan se spänningen som en summa utav alla de interaktionerna där. Och då får man någonting som ser gaussfördelat ut. Så ni går i mätteknikklabbet då och tittar på bruset där, mätbruset ni får, och skulle göra ett histogram på det, då får ni någonting som kommer se gaussfördelat ut. Så det här dyker upp hela tiden, både i naturen och i mätningar, skulle jag vilja påstå. Okej. Okay. Ja, här är Gauss-approximationen då. En sista sak om Gauss-approximationen här då. Så att, återigen, vi säger att de här x:en är oberoende, samma medelvärde, samma varians. Då den här W är då ungefär gaussfördelat med väntevärdet utav W och standardavvikelsen utav W. Det vill säga att de här W:na är ungefär gaussisk n my x, roten ur n sigma x här då. Så här hade vi ju sagt någonting om att vi vet att Zn är gaussfördelat, har standardavvikelse. Är ungefär gaussisk, medelvärde 0, standardavvikelse 1. Men W av n är ju då Zn plus n gånger my x. Om vi tittar här, det här är lika med Zn. Om vi löser den för W av n så får vi att W av n är Zn gånger det som är nämnaren här plus den här saken. Så att W och Zn är relaterade på det här sättet. Är ni med? Okej. Okay. Om vi nu säger att den här är normalfördelad med medelvärde 0 och väntevärde 1. Vad är den här då? Ja, vi har en Gauss-variabel här, gånger någon konstant plus en annan konstant. Så vad är fördelningen utav högerledet? Gaussis, precis. En Gauss-variabel som skalas med en konstant och lägger till en konstant är fortfarande Gauss-variabel då.
Vad är medvärdet utav högerledet? Precis. Så väntevärdet utav W utav N är N gånger my x. Vad är variansen utav W utav N? Ja, precis. Variansen utav den gånger kvadraten utav det. Så det är då sigma, det blir 1 då är variansen utav den gånger det där som är, då blir en sigma x kvadrat. Okej, okay. Och det här visste vi redan från början. Men om vi säger att den där är gaussfördelad så är den gaussfördelad. Vad gjorde jag fel? Ja, men man tar kvadrat, om man tänker så, du skalar någonting. Så skalar du variansen med kvadraten utav skalfaktorn. Så, här, så att liksom ax, variansen utav den, är a kvadrat, variansen utav x. Så. Kom ihåg att varianser är kvadratiska då. Okay. Men om vi säger att den är gaussfördelad så kan vi också säga att den är gaussfördelad. Bara att den har det medvärdet, den variansen. Ofta så är det här liksom... Så man löser tal i praktiken då. Eller det är ett annat sätt att skriva precis samma sak som vi gjorde tidigare. All right. Gauss-approximationer kan vi också få av vissa fördelningar är i sig summor av stokastiska variabler. Så till exempel... Vi vet att om vi då hade de här Bernoulli-variablerna, i början på kursen så summerar vi ett antal Bernoulli-variabler och då får man en binomialfördelning. Så binomialfördelningen är egentligen en summa av ett antal oberoende Bernoulli-variabler. Samma sak i en geometrisk fördelning, eller summan av ett antal geometriska stokastiska variabler med en geometrisk fördelning är en Pascal, NP, och en summa utav en stycken Bernoulli med en viss P här kommer att närma sig en Poisson. Okay. Om ni inte minns detta så här rakt av så var det, vi har gått igenom det lite tidigare i kursen. Men i alla fall, vi ser här då att en binomial, en Pascal och en Poisson-variabel är i sig summor utav andra stokastiska variabler som dessutom är oberoende av samma fördelning. Så de här CDF-erna utav de här sakerna, den borde också närma sig en gaussfördelning av det skälet då. Så det visar sig här då att om man har en binomialfördelning där np gånger 1 minus p större än 5, en tumregel, så är CDF-en för en binomialfördelning ganska likt en CDF för en gaussfördelning. Och det är väldigt praktiskt då för att räkna ut CDF för en binomialfördelning här involverar en massa fakulteter och grejer. Och vilket är de är svårhanterliga helt enkelt då. Medan gaussfördelningen är jätteenkla. Så här, om vi tar en binomialfördelning här med p lika med 0,2 och n lika med 95 så är CDF för den här trappstegsfunktionen röda. Och normaliserar man den binomialvariabeln tar medelvärde 0, standardavvikelse 1, så närmar sig den CDF:en för en standard Gauss. Okay. Så har man då binomialvariabler där N och P uppfyller det här villkoret, då kan man lika gärna räkna, när man ska räkna på sannolikheter för den, så kan man använda Gauss-CDF:erna istället. Mycket praktiskt. Right. Och har vi en Poisson-variabel här då med alfa större än 15 så är det här 16 så får du den här röda kurvan det är CDF:en för en normaliserad Poisson-variabel och här har vi CDF:en för en standard Gauss igen. Återigen Poisson närmar sig då en Gauss-variabel, också väldigt praktiskt. Givetvis har man MATLAB så kan man ju räkna ut de här sakerna. Det finns ju implementerade, de här röda kurvorna är implementerade också sådär. Men ska man göra analys på det här, alltså liksom räkna lite med papper och penna, så är de här Gauss-approximationerna väldigt praktiska. All right.
Ja, jag tycker vi tar en paus där.